Välkommen till Sejpunkt, jag heter Samson. Jag heter Frankie. Vi fortsätter spela Fez och vi är i en by där vi håller på och utforskar och kollar upp loren. Och igår så pratade vi om att du ville ha en bok med Fez-lore. Ja, alltså ett, broken QR-kod. Framförallt så är det saker i vägen så att det inte går att scanna av. Ja. Mm. Så är det. Som att man inte kan göra det från den här vägen. I alla fall, jo. Jag tänker att det finns ju mer saker man kan göra än nya tv-spel på ett sånt välutvecklat, spännande universum som det här ändå är. Tänk dig... Jag vill inte vara så här, men tänk dig en film. Det är tråkigt. Tänk dig kanske alltså, serienoveller... Men jag tror att det är fritt fram att skriva dem som det är. Så du behöver ju inte en bok för att veta allt som finns i loren. Fast det är inte bara att jag vill veta loren. Jag vill också veta hur Phil Fish tänkte. Fast jag tror att han inte vill dela med sig. Och jag tror att det är bra att han inte gör det. För att det är tråkigt att höra. Är du rädd att om han berättar att jag tycker vi har stycken fyrkanter, att det liksom så här sabbar hela din världsbild på... Ja, men jag kommer inte få ut någonting av att han berättar hur han har tänkt. Det är ju för sig sant. Det finns ju lite, om man tänker på Lovecraft, som har skrivit väldigt mycket spännande. Det är ju en väldigt djupgående kultur. Finns det med den här på rummet? Ja, det finns det. Det finns en dörr du inte har varit i. Men ja, det vet ju om, för det går inte att öppna den dörren. Ja, men som sagt, det alla vet ju att, vad heter han? Lovecraft. Har skapat, det är en värld som har byggts vidare efter honom också. Så att. Men, när man får reda på att han är rasist så tar det ifrån lite av så här, the lore av det hela. Lite. Du är bakom saker igen. Hur kommer man fram då? Gå ut till vänsterkanten. Vi behöver helt enkelt samla på oss fler kuber. Så vi får kolla på kartan var det finns kuber vi inte har tagit och ta dem. Det är ett rum här nere. Ja, men det är ju rummet som är låst. Men det där rummet då? Jag säger, det där är QR-kodrummet. Ja, jag säger åk tillbaka till huvudhubben igen. Jag ska ner då. Ja, du ska... Längst ner. Ja, och jag ska inte behöva hoppa på de där platåerna igen. Nej, en gång till under spelets gång åtminstone. Men då, tills dess så har jag inte blivit bättre. Men, men kanske... Tänkt på hur dålig jag var i alla fall. Funderat djupt över din dålighet som människa. Du är dålig människa, vad snackar du om? kolla kartan. Okej, kolla uppåt. Alltså, dit vill vi först. Ja, då ska vi... Ställ dig framför en dörr. Och gå inte in, utan vänta tills det kommer upp en preview av vad som finns på andra sidan. Inte den. Där. Där. Vad där? Tror jag att det är här. Om det inte är här så är det en annan dörr. Nej, men du, förresten, här leder du tillbaka till din by. Där har vi ingenting att hämta. Det är bara ett rum du inte har varit i, men det är helt ointressant. Jag tror att du ska hoppa upp på alla de här pelarna. Mm, tror jag också. För nu har jag kört alla tiden. Vrid tillbaka. Tror du den här då? Mm. Då kommer vi till den här världen och sen här ska vi vidare till typ fyren och sådana områden där vi inte har varit. Mm. Eller vi har varit där men vi har inte lyckats lösa dem. Jag tror att det är den där. Jag tror jag vet inte vad det är. Där hade du klockan ju. Men okej. Okay. Men du, tar klockan då. Du kan ju räkna nu. Hoppa bort dit. Bara hit? Ja. Du ser att det är klockan i bakgrunden. Ja. Ja, just det. För du kan ju räkna nu, så nu är klockan.
Och där hade du en dörr längst ner som har inte kommit åt förut. Ska vi ta den först kanske? Ja, fint. Det är mest att det är lättare att ta sig neråt än uppåt. Ja, fast du måste ju ta dig uppåt härifrån sen. Hur tänkte du nu? Jag tänkte att det finns säkert en väg upp också. Åh, glitchrummet. Jag gillar det här rummet. Har vi någon background story på glitchrummet? Det är ett rum där det glitchar. Jag vet inte mer än så. Men jag gillar när du har kuriosa på sådana saker. Så det är därför jag säger, kan jag få något? Har du något till mig? Jag vet faktiskt inte vad det beror på att det här rummet finns. Alltså, i och med att det glitchar så tänker jag mig att det finns en förklaring i att vet, svarta hål och sådana glitchar uppstår i och med att hyperkuben när man vrider på världen, du vet. Du var på väg åt rätt håll där. På den. Och vrid. Nej, men vrid. Gå åt vänster. Du kan hoppa till mitten av den. Hur menar du? Hoppa långt åt vänster. Vänster emot mig. Ah. Den kan hoppa upp. Det är så fint man ser alla liksom spelets stilar blandas. Och så gillar jag att de har glitchat till musiken också. Jag kan tänka mig att det här är sjukt jobbigt att titta på och inte i ett YouTube-fönster. Tänk om man leder ett YouTube-fönster, det hade varit ännu jobbigare. Sant. Så måste hoppa du nej, du ska vrida på världen. Fast vrid tillbaka. Gå till andra sidan. En gång till. Kom igen. Hoppa lite. Då hoppa. Uppåt. Se vad som finns. Okej, det är inte den heller. Ta nästa. Ta den blå kanske. Vrid. Nej, det var inte heller något. Nej, ska inte gå tillbaka. Testa den lila. Vad fan är det någonstans då? Måste man leap of faith för det här? Vad bra att jag dog. För det är för högt för att du ska kunna nå upp dit. Ja, jag tror att det finns ju områden som du inte ser för att det glitchar i vägen. Ja, precis. Så prova bara gå längst ut till höger och hoppa så långt som möjligt. Men bara gå ditåt så långt som möjligt. Och sen när du inte kan gå längre så hoppa rakt ut. Ja, titta, där var den ju. En liten 40 plats. Tack. Jag kommer få huvudvärk av det här snart. Ja, vi hoppas ingen har epilepsi. Kom du inte härifrån? Jag har ingen aning. Jag hoppar dit jag ska. Om jag inte kommer någonstans så... Hoppa så långt ditåt du kan. Där är det något. Där är något. Och det är så stort det här rummet också. Evil cube. Nästa gång det där händer, hoppa inte iväg. För det kan vara så att du överlever och måste göra om en massa hopp. Hoppa upp och vrid. Du vet i alla fall vad du ska göra. Vad var det jag skulle göra? Men du hoppar upp, klättrar upp på den, vrid ett kvarts varv, hoppa upp en gång till. Rakt uppåt, hela tiden. Okej. Bra jobbat. Åh, gud. Jag får seriöst lite ont av det här. Jag ser bara gå upp igen. Huh.
Du kör så här risky löpningar också. Jag gillar det. Det lever farligt. Du måste väl vara nära snart. Jag borde kunna hoppa den där. Ja, du kan hoppa utan problem. Men jag är osäker. Som alltid. En blå kub. Du kan du vet väl vad en blå kub är? Det är en antikub. Men de brukar vara lila. Nu jag tycker jag. De ser nu väldigt blå ut. Om det finns mer inne så var det. Jag tror inte det finns det mer där. Det är nog bara det där. Så. Mina ögon. Ja, mina också. Det känns som att när jag var liten brukade jag roa mig själv med, du vet när man kliar sig själv i ögat, så brukade jag liksom trycka in fingrarna på det sättet. Håller man så tillräckligt länge och sen släpper, då ser det ut ungefär så där framför ens ögon. Men du, vi fortsätter imorgon. Är mardrömmen över alltså? Ja.